det här så har det redan pågått ett tag, som ni förstår. Vi är i Vila Nova La Geltrú. Den står i Katalonien som är känd för att ha den mest genuina karnevalen. Mest genuina karnevalsfirandet. Och här har vi ett krigstorn som attackerar ledarna för... Eller en ledare i karnevalskommittén som tidigare stod här uppe på balkongen. Han lär ha försvunnit in nu. Och de har fått med sig flera av de andra deltagarna. Jag gissar att detta inte har hänt förut. För det verkar som att alla är lite smått förvånade. Själv har jag inte sett detta. Men det är ju en väldigt smart akt. Det gäller dock att ta skydd. Det är ju så här att man får faktiskt skylla sig själv. Det finns ingen pardon i det här. Det gäller även mig. Om jag skulle få för sig att rikta blickarna hitåt. Men det tror jag inte när de har så mycket roligare måltavlor. Oj, så där kommer hink också. Det kanske inte var jättebra, men okej. Det är sånt som händer. Par karnaval, totsival. Under karnavalen så är allt tillåtet och okej. Okay. Krigstornet, som sagt, det har jag inte sett tidigare. Men däremot så har vi tidigare sett de här människorna helt dränkta i marängsmet. Det hör till. Vi är på Plaza de las Cols i Vila Nova La Geltrú. Och vi hörde alltså folk från ett antal olika organisationer och deras respektive karnevalsgäng som har kommit ut här ikväll för att kasta marängsmet på varandra. Detta är Dijos Gras, fet torsdag. Här är inte fet torsdag, utan vi börjar den på fet torsdagen några dagar tidigare. Vi gör slut på äggen. Och detta är uppföljningen på barnens marängkrig som har hållits på eftermiddagen och sen så nu vid midnatt varje år. Torsdagen som inleder karnevalen så håller de vuxna här i Vila Nova sin marängar, sitt marängsmedskrig. Så kan det gå till här vid Medelhavet. 2012.